Varför är den blå? Vad sa du? Man tänkte att hon skulle få den. Är det ni som är till Karlskrona? Nej. Kör. Det ligger också i havet. Ja, det är ute i havet. Men spåra inte så mycket. Ja, det var så. Det var därför det blev. Dagen lärare att att göra en ny på 2 timmar. Spåret normalt. Så skickar jag och så blir det kämpeligt. Ja, men verkligen. Så klarade det jättebra. Men så är det faktiskt väldigt bra när man förstår det den linen. Ja, då är det musklerna klar. Man gör om allt. Ja, det klarar jag verkligen. Hemma och ja, själva alltså det som gör att man tycker vi var inne på vilka att man skulle ha känatorer många hjälpare i vardagen som man då kan men det är också som en Vi tänkte oss nu att det ska vara enkelt. Förstår ni? Så att vi vågar göra en väldigt enkel kurs, ingen liksom avancerad. Så skrev det väldigt förstå vardagligt språk. Så alla ska förstå när de läser posten. Det ska vara en lite clean, enkel poster så att alla liksom neutral. Vad har ni på labben då? Vi använder måltext. Det är, som jag sa tidigare, det var ganska intressant den här metod, mycket längre färdigställd. Så att när man följde den här labben så såg man det var ganska annorlunda. Ja, men det var jättebra. Syftet var ju då att framställa guldkläder. Så vi hade ju då använt oss av Ajax. Sen hade vi vatten i den här bilden. Så det var guldfluoridlösning. Så skrev vi en värmeplatta för att det skulle då få in kemisk reaktion till fram de här guldnanopartiklarna. Och sen så ändrades jag alltså färgen till kolsvart. Och då så... Ja, det blev men lite någonting så. Men sen lät det stå. Och sen så en dag och sen så var den kvar likadant. Och då förstod vi att då hade vi lyckats. Fick vi komma dit. Det var lite smart faktiskt. Det var kul att se hur det var där på det gymnasiet. Men kunde ni jobba hela klassen samtidigt eller fick ni dela in i grupper? Vi var på de man gjorde den här kursen. Ja, men då, ni var samtidigt hela klassen? Ja, precis.
i årskurs 9 då? Ja. Varifrån kom ni? Ansbergsskolan. Det är Örebro. Men alltså, har ni fler i klassen? Hur gjorde ni med postervalet i krav? Först så vi jobbade i två som vår lärare delade upp. Och sen så fick man antingen välja att göra en datum av ordet eller så fick man göra det själv. Och sen så fick vi en presentation i klassen. Och då fick man betygsätta att det var utseende. Jag tror vi fick så här det. Ja, det hade jag. Sen det här ville jag Vår kemiläraranledare. Det var... Ja, det brukar alltid vara Det material. var väldigt engagerat. Okej. Ja, precis. Vi kommer ju från Helena Hova. Det här är då vårt bidrag. Vi tänkte att vi vill ha en konsert så att det ska liksom bli underbart. Och det här är något som vi har hittat på nätet. Ja. Det var ganska kul från början, men vi har färgat upp det. Men hur tänkte ni där då? Att det är så lite, liksom nano är så lite på den nivån, eller det är den kopplingen? Ja, precis. Ja. Vi fick samma. Och sen i laborationen så använder vi ett ampo. Och då kör vi fram en ganska mörklila färg. Och det var ganska många grupper i vår klass. Det var ganska många som gillade den. Ja, det var det. Vet du, eller vet ni vad de hade för olika medel? Mycket tid och lära. Jag tänkte liksom att få lite här. Just det, okej, just det. Men det var mycket. Men det var mest